Ja, det där var ju första turen då. Det känns ganska bra. Jag hade preppat banan lite grann på morgonen här. Så jag fick rådet att jag skulle ligga högt i velodromerna. Ja, det gick ganska bra. När jag ska åka upp här för andra vändan då. Det känns i händerna ganska mycket. Jag är från i onsdags. Tog väl lite stryk då kanske. Men annars känns det bra. Materialet fungerar. Och det är väl nästan så att jag fungerar också. Får vi se hur det blir. Det är i alla fall skönt att vara ute i banan igen, tycker jag. På något vis. Ja, det är vacker utsikt om ni tittar. Oj då. Oh shit. Oh! Helvete. Vad hände nu? Stanna liften. Ja, det är sånt som händer. Ingen panik nu. Var det bara lugnt, så kommer den säkert igång igen. Ja, bara mjukstarta nu så att det inte blir någon ryck så jag ramlar ner. Ja. Jag vet inte om ni ser, men ja, där. Så där otäckt kan det se ut här uppe. Ja, då sitter vi här då. Kan inte annat. Det börjar låta sådär. Kommer den igång igen. Åh, skönt. Fantastiskt. Nu åker vi uppåt här. Skakar oss uppåt sakta mot toppen. Ja, toppen och toppen, men så långt man nu kommer med den här 6-stolen. Det är väl bra så långt. Man undrar varför gamla gubbar ger sig på sånt här, men det är väl för att bevisa någonting kanske. Egentligen skulle jag haft en sån här hjälmkamera. Men det har jag inte. Så ni får inte följa med mig ner för stupet här, utan det är bara upp för liften ni får hänga med mig. Hoppas vi att den går hela vägen upp då, så slipper några stopp i den. Det är en ganska tråkig film annars. Ja, nu blåser det på ganska bra här. Där ser ni. Jag tror att ni kan se cykeln där, va? Eller hur? Där ser ni den. Bra grej som håller för mina närmare 100 kilo. Lite rolig uppfinning där också med upphängningen. Ja, att man kan ta med sig cykeln på ett smidigt sätt och i liften slippa hålla i det. Det är skönt. Kan man vila, för det behöver man på den här vägen upp då. Det är jobbigare än man tror att åka ut för. Framförallt så tar det väldigt hårt på händerna. Du ska hålla emot. Det går ju liksom utför. Om ni förstår. Ja, då börjar vi närma oss så smått här. Jag kommer stänga av kameran i god tid innan så att det inte blir några fadäser vid själva avhoppet då. Om ni ser nu bakom mig här så
börjar det. Ja, du ser Lofssjön där nere. Det ligger vansinnigt vackert alltså. Eller hur? Det är en härlig dag. Riktigt härlig dag. Jag kan titta upp här också, så ser man hur man kan tänka sig att det ser ut här på vintern. Det är nog riktigt bra skidåkning här, tror jag. Jag gissar att det är det. Riktigt bra, tror jag. Får vi se om vi kan komma hit på sportlovet kanske. Det är inte helt omöjligt, tror jag. Eller vara ute i god tid. Så går det säkert att ordna. Fantastiskt. Ja, nu börjar vi närma oss toppstationen här. Det är 3 pinnar kvar innan vi kommer fram. Och jag kommer strax att slå av kameran. Det är rätt snyggt när hjälmen går upp så där över näsan. Ja. Det är inget fel på min näsa heller egentligen. Här ser vi lite grann igen där. Och Lofssjön där nere. 2 pinnar kvar. Nu har ni hur det börjar vina lite här i bakgrunden. Eller hur? Ja. Då ser ni här att vi är alldeles strax framme här nu. Så nu kommer jag att stoppa ner kameran. Avslutar vi där. Klart slut.